Det känns bra att vara centerpartist just nu. Jag tror att vi kommer pinna upp mer under kvällen. Och framförallt ska man komma ihåg att ett parti har ökat väldigt mycket. Det ser ut som ett parti har kommit in i riksdagen. Att man då inte tappar, då har man gjort en väldigt, väldigt stark valrörelse.